Det är dags för dagens projektrevy. Vi ska få några exempel som kan inspirera och motivera. Vi har fått lite feedback på frågorna, så jag tänkte påminna om att ställa frågor under tiden som de pratar. Nu är det ett pass med tre talare och vi kommer fånga upp frågorna efteråt. Så ni kan skriva frågor under tiden och så fångar jag dem här nere. Först upp på scen är Katja Jan. Katja är en av initiativtagarna till bygg- och bogemenskapen Gården i Uppsala. Och sedan november 2021 så bor hon i detta gemensamma hus som numera är bogemenskap. Social hållbarhet är i centrum och den största vinsten är att ni ser att livskvaliteten ökar avsevärt genom att bo på Gården. Varsågod. Tack så mycket. Får vi se. Just det. Här har vi vårt hus som vi har då byggt tillsammans i Uppsala och vi har nu bott i huset i 2 år och har då gått från bygggemenskap till bogemenskap. Och vi pratar ju här om idéburet och socialt byggande och själva byggandet är ju inte målet utan att vi skapar ett samhälle och boenden där människor mår bra i. Och det tänker jag berätta lite grann. Hur har det blivit? Ja, det som vi frågade oss naturligtvis i början. Hur vill vi leva och hur vill vi bo? Och det som det blev, det var ett hus för gemenskap. För det är just den sociala gemenskapen som var vår ledtråd, vår ledstjärna. Vi är 50 personer. Och vi har 35 lägenheter, varav en gästlägenhet. Ja, bra. Det här gjorde vi när vi hade inflyttningsfest. Och då när vi hade det, då tyckte vi att det här var ju jättejobbig resa. Det var ju jättemycket mer arbete än vad vi trodde att det skulle bli. Skulle vi göra om det om vi hade vetat hur mycket jobb det var? Och nu säger vi allihopa yes, alla gånger. Det blev så himla bra. Och vi trodde naturligtvis att det skulle bli bra, annars hade vi inte börjat med det här. Men att det skulle bli så bra att bo tillsammans i ett hus som är byggt för gemenskap, det hade vi inte någon aning om. Så livet i huset nu, det innebär jättemycket sociala aktiviteter och allt bygger på frivillighet. Vi har inga krav. Här ser ni en bild hur några av oss är i vårt gemensamma vardagsrum. Och där har vi en eldstad och vi märker att den har en sån samlande kraft. Det är ganska intressant att se att människor alla tider vill att samlas kring elden. Och det ser vi också i huset, så det är en bra råd för kommande projekt. Satsa på en kamin. Så vi har yoga, vi har filmkvällar, vi har bokcirkel, vi har fester, vi har syhynta, vi har pubkvällar, matlag med mera. Och livlig samarbete också med våra grannar i kvarteret, bland annat ett kollektiv husrunt Bäcka som vi då gör tillsammans saker med som gemensam kräftskiva eller pubkvällar. Så vi umgås inte bara grannarna i huset utan även med grannarna runt omkring. Ja, och vårt hus, det har jag sagt tidigare också, det blir gemensamt ansvar och ett stort engagemang. Och det är ju väldigt tydligt, jag har ju bott i vanliga hus tidigare också. Det var ju svårt att få folk bli engagerade. Nu har vi ju byggt ett hus tillsammans och alla är så engagerade och känner ett stort ansvar. Så det är ju ingen problem att få folk ställa upp för att göra saker tillsammans. För att göra vårt hus och trädgård ännu bättre och förvalta det. Och bara den biten är fantastiskt att se hur det har blivit. Ja, och Kerstin och andra har ju också pratat om det. Hur viktigt det är med gemenskap och trygghet. Och hur viktigt det är för livskvaliteten. Här på bilden, allt har ju personlig berättelse också.
Och här på bilden ser vi min mamma som är 83 år. Hon är äldst i huset, hon har lägenhet. Och hon pratade där med min äldste son som också har lägenhet i huset. För det var min exmake och jag som tyckte att vi vill ju bo i samma hus efter skilsmässa men inte i samma lägenhet. Och vi vill inte att våra barn skulle behöva flytta varannan vecka. Så det var ju också en motivation för oss att bygga det här huset, för det fanns ju inte på marknaden en sån lösning. Så då har vi kunnat bygga in vår familj och det är ju fantastisk livskvalitet för oss. Att kunna vara tillsammans hela familjen. Men på våra villkor. Och jag tänkte, vi är inte ensamma om att ha en sån situation. Det är ganska många. Ja, och precis som det också har sagts, det är ett boende som motverkar ensamhet och psykisk ohälsa. Det här är ett hus där vi nu ser att ingen behöver umgås. Känner man att man vill vara ensam, det är inget problem, jag vill ju egna lägenheter. Men det är ett hus där ingen behöver vara ensam. Det finns alltid några att prata med, umgås med, be om hjälp om. Och det är lite intressant när vi ses. Det är så ofta jag får höra av grannarna, Katja, vi mår så mycket bättre nu sedan vi har flyttat in i det här huset. Och det gäller alla. Vi har också grannar som lider av psykisk ohälsa och det är ju inte konstigt för det är väldigt utbrett i vårt samhälle. Och de säger att sen vi flyttade hit har vi inte behövt uppsöka akut, psykakuten eller någonting som vi har behövt innan. Men nu behöver vi inte längre för vi känner en sån trygghet här. Och det är fantastiskt. Och alla säger verkligen, vi mår så mycket bättre. Så jag ser verkligen hur ett sånt hus med gemenskap ökar välbefinnandet. Ja, och jag läste faktiskt nu i veckan, jag har kommit en ny Harvard-studie som visar att människor är lyckligare tillsammans. Att det är den enskilda största faktorn för ett lyckligt liv. Att man har en social gemenskap. Och det tänker jag som att det är så himla viktigt att samhället och särskilt politikerna tar fasta vid och ser hur mycket det faktiskt betyder. Ja, och vi har naturligtvis lärt oss otroligt mycket och vill dela vår kunskap med andra. För nästa grupp kan bygga mycket snabbare och billigare än vad vi har gjort. Vi har ju lärt oss otroligt mycket på vägen. Så vi hoppas att det blir fler grupper som vill bygga som vi. Och vi har nu också samarbete med Uppsala kommun om att ha en dialog om det finns möjlighet att starta nya projekt. För det är många, många som står i kö som hör av sig till oss och frågar, åh, kan vi bo i ett hus? Och vi bara, det är fullt, tyvärr. Men vi hoppas det blir nya grupper. Och jag har bara några minuter här, men jag hoppas att om ni vill prata mer om vårt projekt eller ställa frågor så det är bara att komma fram sen och prata med mig om det. Jag är glad jag blir när vi pratar om att det är människor som bor och ska må bra i en bostad. Ja. Det är så viktigt. Jag tänkte att det kommer mycket frågor men vi ställer dem om en liten stund så vi låter dig vila och kommer på scenen igen. Och nu bjuder vi upp Tore Viselius på scen. Tore har hållit inköp och ombyggnad av Lantmannaskolan i Hammenhög på Österlen. Som är en bogemenskap med 14 lägenheter och stora gemensamma utrymmen. Och nu arbetar du för att försöka förbättra finansieringsvillkoren för bygg- och bogemenskaper. En otroligt viktig fråga. Främst genom att verka för kommunal borgen. Varsågod. Ja. Ja, den här kåken har ett tegslott på Österlen. Det har varit en lantmansskola en gång i tiden och sen efter det. Det byggde 1907 kan jag säga. Och sen efter det så blev det en något konstnärskollektiv. Och sen så brann då gymnastiksalen ner. Det är där man ser resten av en swimmingpool här. Det var lika högt som den andra sidan där. Och sen efter det så blev det vandrarhem. Och sen när de som skötte det gick i väggen då blev det flyktingförläggning.
sen skulle det tomt i 2 år. Okej, hörde jag mig fortfarande? Så var det flyktingförläggning i 2 år, sen stod det tomt i 2 år och lades ut på marknaden. Var till salu. Och då dök det där huset upp på en hemsida, som en Facebook-sida som heter Vi som vill bo kollektivt när vi blir gamla, heter den. Och då var det några stycken där som sa, ska vi åka och kolla på den här kåkan? Och då gjorde vi det. Och sen så hade jag en kompis då som hade precis gått i pension och flyttat ner till Österlen, som hade jobbat med att bygga om bostäder, gamla hus i Norrköping till studentbostäder. Och som tyckte det var kul och jag fortsatte jobba lite grann, så att jag bad honom komma och kolla på kåken. Han sa, jättefin kåk, köpte han, kostade 4,2 miljoner, jättebilligt. Så då bestämde jag oss för att göra det, så köpte jag den. Och sen så satte vi igång. Titta, det här har jag redan berättat. Sen höll vi på då i 3 år och bygga om det. Det var ganska mycket jobb med det, kan säga. Inte helt enkelt. Inte minst då att få en finansiering var ju inte lätt. Alltså. Men vi lyckades med det och sen flyttade vi in den 1 augusti 2021. Så jag har bott där i 2 år nu, drygt. Det där är som det såg ut när vi köpte det. Det var ju sådana en våningssängar. Det var, tror jag, en plats för 80 stycken flyktingar. Som sagt, det var mycket jobb och antal styrelsemöten är 50 stycken på 3 år. Det är ganska mycket, det är mer än en gång i morgon. Och så byggmöten och annat som jag hade med byggfirman och så. Och sen flyttade vi in. Och de som bodde här, och vi är egentligen ingen som kände någon. Alltså vi träffades via den här Facebook-sidan och sen har vi lite bekanta som har kommit dit så småningom. Men från början så var det ju helt, ingen kände någon faktiskt. Det var ju lite kul också. Sen blev vi de som bor i Hammenhög, de blev ju jätteglada, för det där huset var på väg att bli en ruin, va? De började krossa fönster och sådär. Så att om det stod tomt ett år till, då hade det ingen velat köpa det heller. Och man kan säga då, det finns ju då en jättestor potential då för just den här miljöbo, det är ju att hitta stora hus och bygga om, va? Det finns ju jättemånga sådana. Men i den här gruppen då, vi som bor, vi bor kollektivt när vi blir gamla, så den de har skjutit som medlem, och det här är det enda projektet som har genomförts. Det känns bra. Jag jobbar lite med projekt innan, man måste ha någon slags typ, våga helt enkelt. Ja. Men vi har väl jättebra, fått bra press och väldigt mycket uppskattning från de andra som bor där i Hammarö. Och vi försöker också då dra in dem lite grann i våra verksamheter på olika sätt. Så det äger vi huset självt, och det är ju, kan jag säga, det är ingen fördel direkt att äga. För det innebär ju att man måste sköta huset och det är en massa jobb. Det är ett proffsjobb egentligen att förvalta ett hus och hantera lån och allt det där, ekonomin och sånt. Men vi har lyckats med det. Nu höjer de räntorna, så att vi har ju lite problem med ekonomin, kan jag säga. Men vi ska nog fixa det. Och sen har vi trivs rätt bra, vi har det rätt kul. Ändå. Men den här ekonomiska, det skapar ju stress i hela gruppen. Alltså det är lite jobbigt, kan jag säga. Och så har vi matlagning, nu har vi 2 dagar i veckan. Och så har vi egna odlingar och gemensamma odlingar. Och sen varje lägenhet har 4 parkdagar för egna odlingar och lite annan verksamhet. Så där ser det ut, där är parkhagarna, där är kåkan. Ja. Ja, alltså.
rasslar in och de tar en liten stund, men det är ju jättebra att också lyfta till utmaningar och att ekonomi är en viktig spelare i alla de här typerna av projekt, så som det är livet. Men vi bjuder upp Ludvig Haag på scen nu och som ska prata om röda oaser. Varsågod Ludvig. Tack så mycket. Fint att vara här. Är det så som jag ska peka och göra grejer? Det är jättekul. Här är vårt projekt. Vi är i Malmö. Vi heter Kollektivhuset Röda Oasen. Allting ser annorlunda ut när det konverterar ett totalt projekt. Ser jag nu, men hoppas att det, man förstår nog ändå. Vi är ett gammalt sjukhusområde som heter Seger Park, som var ett mentalsjukhusområde från 1930-talet. Vi har den huset där i en röd cirkel och byggde det här som en DRF. Vi är då både en bogemenskap och en byggemenskap. Om man ser på den här bilden här så har vi, man måste ju kunna peka på den här, så här är det en liten prick. Allt det gröna här är de gemensamma utrymmena och det röda är uthyres. Som sagt, den här har konverterats lite, den har blivit lite konstig, den här rutan fanns inte här innan och sådär. Men ni ser, och det som är vitt här är DRF-lägenheter, alltså andelslägenheterna, som bär upp det övriga. Och då har vi också, precis som föregående talare här, den här skilsmässolösningen, fast vi har inte byggt oss ännu som sorts frågans. Jag vet inte. Men som är de här två här borta, som är, och den också. Så att det är lite mer som egentligen är vitt, som liksom är BRF-delen som vi bär. Och vi har då en stor gemensam matsal i bottenplan här då. Och vad vi är väldigt glada över är att vi har alla den här källararean här tillsammans för att ha verksamheter. Vi startade 2012, för länge sedan, och de som var med då är ju egentligen bara fyra personer nu och som är här på den här cirkeln. Sen så byttes vi liksom ut allt eftersom, och det var ganska skönt att det var en liten grupp som liksom startade här och fick forma våra egna visioner och sådär. Det tror vi har varit en framgångsfaktor för oss. Nu har vi ju flyttat in sen i april. Vi är dock, hur många är vi nu? Vi är väl nästan 40. 31 vuxna och jättemånga barn. Här är några av de vuxna. Vi sitter i våran, ja här blev det också lite snett då. I våran matsal, som är liksom husets kärna såklart. Man kan väl säga att byggarbetet, nu har vi då en entreprenad som har officiellt inte avslutat. Vi har byggt det i samverkansentreprenad, alltså ett TE-avtal, totalentreprenad. Med en liten byggare som var några som vi har också så här privat känner och som är väldigt lösningsfokuserad och lite så gillar lösningar som är Albebox och nästan lite punk och sådär. Men det kommer ju med en baksida som är kanske lite så sämre samordning och så, som vi har tagit en stor del av, och nu har vi en hel del kostnader för jurist och så. Så det är tråkigt. Vi har också stora ekonomiska problem genom hela processen, så det har egentligen blivit en delad entreprenad. Vi har liksom många, vi har börjat betala underentreprenörerna för att inte de skulle liksom sticka en och en. Så att det har ju, ansvarsfrågan är högst oklart. Den här är också rolig. Här visar man lite grann hur vi funkar som hyresvärdar. Här har vi flyttat in och en hyresgäst i de här korridorskollektivet som vi har. Sex stycken boenderum som har liksom ett eget kök. Samtidigt som vi lägger golv åt dem. Den här dörren kostar lika mycket som en ny bil ungefär. Det är rätt härligt om man blir ju förvånad över sådana saker när man ger sig in i det här. Så ja, Kristoffer Lutti och Ekobanken hör oss. Vi har ekonomiska problem. Vi behöver mer lån. Jag vet att du sitter ute någonstans. Hjälp oss.
Vi är inte riktigt igenom det här. Den entreprenaden är avslutad, men vi har väldigt mycket kvar att göra i vårt projekt. Hela utemiljön. De här bilderna är som tur är ganska gamla och vi har kommit längre än dess, eller sen dess. Men nu lutar vi oss ganska mycket på volontära krafter. Vi har liksom Workaway som bor i huset och många andra som hjälper till. Här tänkte jag prata lite grann om de tekniska inslagen i huset. Vi har fått pengar via ett Horizon-projekt med EU. Finansierat. Det har jag sagt och alla loggor är med, alla är nöjda och glada, sånt måste man göra som ni kanske vet. Då har vi alltså ett filtersystem som filtrerar dagvattnet ute i gatan. Det finns ett magasin på 70 kubik och så spolar vi våra toaletter och tvättar våra kläder och sådär. Och så har vi ett gäng toaletter som vi har kopplat till, det här tror jag inte ni skulle se. Det här är alltså en skål med torkat kiss. Och den kommer vi kunna använda förhoppningsvis om alla tillstånd tillåter det sådär i den lokala odlingen som vi ska ha framför huset. Det är kul, sluta liksom cirklarna med resursflöden och sådär. Den här bilden är precis vad vårt projekt handlar om, men jag behöver inte prata så mycket om det för det har Kerstin så bra gjort och tidigare talare också med att målet är rätt mycket att få generationerna att mötas och att få oss att mötas över mat och då uppstår liksom all magin och alla andra sidonyttor och roliga projekt och engagemang och allt sånt där när man löser den liksom matpusselbiten i varan på något sätt. Frigör ju mycket tid för oss barnfamiljer och andra också. Här är då mer på den och då tänker vi liksom att men hur kan vi göra med den idén fast på ett större perspektiv ute i området. Vi har ju den här storköket, vi har bara 800 kvadratmeter källare och lokaler. Vi har ju varit med staden och liksom utvecklat området under projektets gång, de här 5 åren ungefär. Så vi sökte lite pengar från Vinnova och för att affärsutveckla ett koncept kring delning och områdesaktörskap och lite av de här sociala infrastrukturen, hur man bygger den som vi var inne på tidigare här också. Och det resulterade i det socialt integrerande företaget Drevet som startades av 2 av våra medlemmar och 2 andra, varav en var liksom projektledare på miljöförvaltningen för sin parksprojekt. Och det var ju ett tag såg ut som att de skulle falla ifrån oss, men det visade sig att det är många andra byggherrar som liksom har lovat stort projekt i sina markanvisningar och inte riktigt vet hur de ska fullfölja det. Och då har de fått rätt mycket jobb, bland annat MSF Sharing så där, Malmö, som är liksom stora projekt. Men här i området då, vi har också en förening för byggherrarna i området, vi är 11 stycken. Den sitter jag med i och då har vi precis tecknat avtal med Drevet så att de kom tillbaka till oss. Vi har liksom haft riktigt tuffa relationer ganska länge. Eller inte jag, för jag sitter på 2 stolar så att jag tydligt partisk. Men jätteglad att de är där. De kommer hyra en lokal liksom i P-huset här och ha de här vanliga delningsverksamheterna med verksamhetsdelning och gemensamma lokaler med verkstäder och kontor och såna här saker som man ju brukar se och lite till. Oj, över tid. Då ska jag avsluta. Vi hade en liten, det är kul, vi har fått lite uppmärksamhet i media. Nästa vecka så har vi slut invigningsfest och också slutfilmning med SVT's Husdrömmar. Och det blir kul och här har vi också för några månader sedan Anvi Legovic som kom och fotade oss. Det tyckte också var jättekul och så där, som samlande för vårt gäng. Så, men med det skrytet så vill jag avsluta.